men jag hade lånat, det var jättefint bröllop, men jag hade lånat Annikas batikklänning i en sån där bomull, och den satt så hårt på mig, så jag ville varken hålla tal eller stå fram och hålla blommor, och dessutom var jag för blyg på att hålla tal på den tiden. Så att Kerstin, hon höll, både stod och höll blomman och höll talet. Ja. Men hon hade ett tält som hon stod i. Ja, men ändå. Men i alla fall så tänkte jag att nu är det liksom sista chansen, och Annika förväntar sig verkligen. Ja. Sista chansen? Ja, det sista chansen. Jag på 70-årsfesten. I alla fall så först tänkte jag att jag, vad ska jag säga, vi liksom lekte och vi blev unga och vi gifte oss och vi jobbade och vi fick barn och allt sånt. Men så började jag tänka lite mer och så började jag skriva ner lite punkter här. Ja, på vad som har hänt under åren. Och så blev det liksom... Usch! Men herregud! Ja, så här är inte ännu så här punkten. Det är vad jag skulle kunna tala om här. Ja. Så märkte jag när jag tittade på detta att ena hit ner är de första 20 åren som vi kände varandra. Oj. Och sen tog livet. Sista 32 åren som jag... Och så tänkte jag så här, ska jag stå och rabbla från detta så ni kommer att somna innan jag har hunnit halvvägs? Så att det gör jag alltså inte. Men här står det och du ska få läsa den när du vill. Och hade jag haft mer tid på mig hade listan varit 4 gånger så lång. Smakprov! Ja. Nej, men jag tänkte så här, alla känner ju Annika jätteväl. Nej, så att, jag vill veta mer. Men jag tänkte läsa från början, då när vi var barn lite grann som jag har skrivit, smakprogram. 1958, hösten. Vi flyttar till samma hus i Kristianstad, Österbergska gården. Men först i december så är vår första kontakt sker genom att vi startar ett snöbollskrig. Vi är liksom blyga bägge två, vi går där och tittar på varandra. Jag är ju faktiskt över 2 år äldre än Annika och hon är 3 år äldre i skolan. Så att, men ändå, vi var jättenyfikna och sen började vi med snöbollskrig. Sen bekräftar vi denna vänskapen som direkt kommer efter snöbollskriget genom att sitta på en middag på mässen då, där vår julfest, där våra pappor jobbade då. Och sitta och dra varandra i håret under ner och det, ja, vi hade ont i håret det. Sen är det 59 till 61, det är de åren. Vi blir ju bästisar under den tiden, skulle jag vilja säga. Vi läser tillsammans, vi kommer att läsa. Vi spelar bondespelet. Vi spelar kanasta. Vi tränar höjdhopp i parken. Vi tränar brännboll med en som är inne och en som är ute. Många timmar brännboll. Varje dag. Ja. Vi åker skridskor på Brian och Helgås översvämningar livsfarligt. Vi kallar varandra Kung Salomo och drottningen av Saba. Oj. Och sitta nidbilder av varandra. Kung Salomo var jättetjock, det var jag. Vi tittar på tv tillsammans, det var ju nytt, och tycker att Povel Ramel är ful. Ja, vi åker till Lingvallen, gymnastikläger i Skälderviken, och där äger vi liksom rummet. Annika och jag bestämmer över de här 8 tjejerna som sover. Och dessutom så slår vi alla i brännboll. Vi har ju tränat. Vi bildar hemliga sjuan tillsammans med några andra tjejer och smyger på folk på stan och hittar hemliga tyska dokument. Annika från Hullvalp som heter Kitty. En liten boxervalp. Men Åsa lämnar tillbaka den efter 14 dagar och då gråter hon för att Kitty har bajsat ner hela huset efter 14 dagar. Så skaffade vi en redan väluppfostrad boxer som heter Jim. Den var väluppfostrad. Och sen bankade vi i köksväggen, eller väggen, vi hade rum intill varandra på det här Österbergska gården. Och så kröp vi ut på djupa fönstersmygar och så satt vi där och pratade morgon, middag, kväll. Men 1962
jäm och elände. Jag ska flytta till Stockholm. Min pappa är militär som Annikas pappa. Och flyttar upp till förfärliga Östermalm och bosätter mig på Grev Magnegatan. Och börjar på Östra Real. Och det var riktigt hemskt. Men efter ett halvår så flyttar Annika upp och bosätter sig på Narmavägen. Mindre än några hundra meter därifrån. Och då är ju liksom lycka verkligen. Och därför fortsatte vår vänskap, tror jag. Annars hade det nog aldrig... man har ju släppt många vänner genom åren. Vad är du på för år? Vad sa du? Vilket år är du på nu? Jag är på 62. Jag måste sluta. Jag kommer 63 här och då träffar Annika Kerstin. Och Kerstin, hon är Annikas bästis. Och jag måste säga, jag har skrivit här att jag blir lite avundsjuk. Men det funkar ändå alltså. Vi blir alla tre kompisar. Även om Kerstin, hon blir ju bästis. Men vi håller vänskapen i alla år. Och Kerstin blir min bästis sen Annika flyttar till Linköping under några år. Nu ska du få läsa denna själv. Du blev ju inte dissad. Vad sa du? Du blev inte dissad. Nej, jag blev inte dissad. Det ska jag bestå. I vilket fall som helst så tänkte jag prata lite annat lite till. Och det är ju det här att köpa present till Annika. Det är ju faktiskt så att Annika är inte så lätt för... Man tänker, vad ska man köpa till present? Inredning är ju inte ditt stora intresse till exempel. Det är lite kala stilen som gäller. Och böcker kan jag inte hoppa på, för att det har du ju läst alla böcker som jag föreslår. Man tänker runt sådär så blir det ju mat då. Jag har ju redan gett presenten, men mat. Annika säger ju när vi sitter ute i Italien och så äter att jag blir så lycklig när jag äter god mat. Och då kan man ju säga att det flyttar 32 år och så här mycket, det är mycket mat då. Och då så tänkte jag, då får jag köpa någonting med mat. Jag kan inte ge dig restaurangbesök även om det hade varit uppskattat, för det fick ju jag när jag fyllde år. Vi hade en riktig matorgie på Döden i Grytan för något år sedan. Så det köpte jag ju liksom, eller så tänkte jag får ha något tema. Och så var jag nere i Kivik och tittade på äpplen. Och ni vet, det är Österlen och allt det här, och de hade jättemycket grejer runt äpplen. Och så kom jag hem till Lasse och sa, jag måste köpa äpplen till Annika. Eller Annika är ingen äppelmän. Och han vidhöll det trots att Julia som också tyckte att det är Österlen och det. Nej, men det gick inte. Ja, så blev citron och oliver. Ja, det var helt okej. Är Annika en citronmänniska? Ja, jag har kommit på att hon är en citronmänniska. Syrlig. Uppfriskande och helt underbar. Och hon är också en olivmänniska. Lite fet. Ett olivträd åldras med stor skönhet. Grattis Annika. Tack. Ja, ja. Och jag är stor.